Hej, jag heter Martin, jag är ultralöpare. Det är en vecka kvar till Kullamannen. Hög tid att börja analysera banan. Häng med! Med en vecka kvar så känns loppet väldigt nära. Men jag avvaktar några dagar till innan jag laddar ner kartan till klockan. Jag gör alltid det så sent som möjligt för att få med ifall de gör några sista minuten förändringar av kartan. Det står i raceguiden när sista förändringen av kartan kan ske. Men jag väntar gärna någon dag till om jag kan innan jag laddar ner den, så vet jag att jag har det absolut senaste, att jag har kommit hela vägen upp på deras hemsida och så vidare. Men det jag gör innan det är att gå in på Kullamannens hemsida och titta över kartan och höjdprofilen. Jag kan även ladda ner en tidig version av kartan in i Strava eller Garmin för att ta hjälp av deras verktyg att analysera ytterligare. Jag kollar på höjdprofilen och banprofilen, det vill säga vilken terräng banan går över. Jag tittar på aidstationerna, vilka cut-off-tider som finns där. Och med hjälp av det så försöker jag planera upp lite av mitt lopp och hur jag ska springa det och hur jag ska lägga upp det. Resultatet av det är min lilla raceplan. Lite papper med aidstationer som jag viker ihop. Jag har lagt upp alla hållplatser och alla stationer jag har längs banan att förhålla mig till. Jag lägger även in vilken cut-off-tid, men även när jag planerar att komma dit baserat på det tempo jag tror att jag kan hålla. Med det sagt, låt oss ta en titt på kartan. Loppet startade precis som förra året i Höganäs och första sträckan upp till Mölle ser likadan ut som förra gången. Det är det de kallar för en prolog. Jag skulle säga att det är en transportsträcka upp till Mölle. Min plan är att försöka hålla ett hyfsat tempo, men inte ta ut mig allt för mycket. Jag vill inte bli trött redan i början, men det är platt och fint så man kan antagligen hålla ett hyfsat tempo. Efter Mölle så kommer äntligen Kullaberg, den stora behållningen av loppet, berget. Här börjar höjdmeterna komma. Det kommer också vara trångt antagligen. Startfältet har inte dratt ut så mycket på vägen, utan man får räkna med att det blir lite köer på en del trånga partier och för en del backar och även en del trånga stigar där man inte kan springa om så lätt. Så tempot här sätts ju ganska mycket av var man har startat. Jag vill säga på berget så jag planerar att börja äta lite. Man har sprungit 12 kilometer till Mölle första gången och sen är det 20 kilometer runt berget. Så när man kommer tillbaka till Mölle så har man sprungit 32 kilometer. Och det blir bara ett varv på berget i år. Efter det så är berget avklarat. Efter Mölle springer vi mot nästa station som är Svanshall. Det gör vi genom att snedda över mot Arild och sen följa kusten bort till Svanshall. Här kommer lite partier där det känns som det skulle kunna vara kor, men jag har aldrig sett några kor där. Så jag tror inte det är några kor. Det kommer hur som helst vara väldigt mörkt. Så jag hoppas på principen att om inte jag kan se dem så kan inte de se mig. Om där finns några. Det är lite lätt kuperat på vägen över till Arild. Men sen är det relativt platt fram till Svanshall. Sträckan mellan Mölle och Svanshall är 13 kilometer. Efter Svanshall fortsätter vi följa kusten bort mot Råbocka. På vägen kommer vi se en del kor. Men det är snälla kor och de är i en hage som vi inte ska in i. Utan vi springer bara runt den. Så det är lugnt. Inga problem, ingen panik. Svanshall till Råbocka är ungefär en halvmara, 21,1 kilometer. Strax efter Råbocka tvingades jag bryta förra året. Men då hade jag sprungit 2 varv på berget och därmed kommit ungefär en halvmara längre än vad jag har i år. Så jag hoppas på att vara mycket piggare när jag kommer dit i år. Efter Råbocka springer vi in mot Ängelholm, men sen tillbaka ut mot kusten och fortsätter följa den upp till Stora Hult. Sträckan mellan Råbocka och Stora Hult är ungefär 18,4 kilometer. Någonstans i trakterna runt Stora Hult räknar jag också med att solen börjar komma upp. Det skulle bli skönt att se den igen. Även om man vet att nu ska jag springa hela långa dagen och in i nästa natt innan jag kommer i mål. Hela vägen från Arild till Stora Hult, där man följer kusten, är relativt platt. Så därför hoppas jag på att kunna hålla ett hyfsat tempo. Och det kommer behövas. För det är en tight deadline att hinna på 32 timmar. De 173 kilometerna i mål. Efter Stora Hult så svänger vi av inåt landet och snäddar över Bjärehalvön och även över Hallandsåsen. Så här börjar det bli kuperat ordentligt. Vi ska upp från en lång backe, över Hallandsåsen och sen ner igen. Ner till Båstad för första gången. Och från Stora Hult till Båstad är det strax över 35 kilometer. Så det är en väldigt lång sträcka utan några aidstationer. Det pratas om att det eventuellt finns en vattenkran någonstans på vägen. Kanske till och med 2. Och om inte de är igång så kanske det blir en extra liten spontan vätskestation någonstans där. Det får vi hoppas på. Annars kommer man behöva fylla på extra vätska i Stora Hult för att klara sig hela vägen. Över Hallandsåsen här är också okänt territorium för mig. Så jag vet inte om det finns kor där eller inte. Så det är helt okänt. Inga garantier. Så det får man se upp med helt enkelt. Det kommer naturligtvis vara lite mentalt jobbigt att komma till Båstad. Där man har målgången och allting. Och när jag kommer dit så räknar jag nog med att se de första snabba löparna på 100 miles gå i mål. Så det kommer krävas lite pannben för att gå ut därifrån igen och springa de sista 5 milen runt Bjärehalvön. Det är även här i Båstad som vi äntligen får vår dropbag efter 120 kilometer.
Så det är väldigt lång tid innan dropwagen kommer. Så de kommer behöva bära med sig mycket mat på vägen hit. Efter Båstad ska vi korsa Bjärehalvön igen och springa ner mot Glimminge. Det kommer också bli bitvis kuperat. Vi ska upp för lite backar i Båstad innan vi kommer ut. Men det finns också en hel del platta partier där jag hoppas att man kan stå på lite och ha lite fart. Även nedförsbackarna hoppas jag kunna utnyttja bra denna gången. Strax innan stationen i Glimminge så når vi kusten. Och även efter Glimminge-stationen så kommer vi följa kusten hela vägen upp till Hovs hallar. Så är nästa aidstation. Men på vägen innan Torekov så kommer vi springa igenom en del kohagar. Så här är det varning för kor på riktigt. Här springer man in och ut ur kohagarna. Och det ligger kor på vägen och vilda kor överallt. Helt galet. Helt livsfarligt. Men en fördel är att det i alla fall är platt. Så det kommer inte vara så himla mycket backar. Förrän precis innan Hovs hallar. Och Hovs hallar som är sista aidsstationen är helt omgiven av kor. Så här får man se upp överallt. Men själva aidstationen ligger i en fristad där man kommer undan en liten stund. Och strax efter Hovs hallar så ger man sig upp för en brant backe. Och där kommer man också undan korna. Sen ser vi inga fler kor. Nu kommer vi springa vidare i en bana som går lite upp och ner. Följer kusten ganska mycket. Men även svänger lite inåt och utåt. Och en ganska kuperad bana. Genom skogar och en del partier som kan vara rätt leriga om det är blött. Men även här det sista så är banan lite omdragen. Och vi kommer ta en liten omväg in i Norrvikens trädgårdar för att runda en, inte en aidstation utan bara en tidskontroll där inne. Och det är väl lite för att förlänga banan. För antagligen var väl inte 172 kilometer tillräckligt långt för raceledningen. Och efter Norrvikens trädgårdar springer vi vidare in till tennisstadion mitt i Båstad för att ta emot den välförtjänta ringen. Och från oss hallar till målet i Båstad är det cirka 16,4 kilometer. Och därmed har vi kommit igenom de 173 kilometerna som är Kullamannen 100 miles 2025. En riktigt läskig utmaning. Men när jag räknat lite på cut-offen i Båstad på 32 timmar känns väldigt tajt. Men om man räknar på att gå i mål på den, då känns de andra repdragningarna ganska sunda faktiskt. Förra året fanns det en ganska tajt reptid i Glimminge. Men i år tycker jag att alla reptider känns lite mer sunda. Och man måste nog vara i Hovs hallar vid 11:30 när sista repet dras. För att hinna i mål i tid till Båstad, det tror jag. Och därmed har vi kommit i mål på den 173 kilometer långa banan. Och vi har klarat av alla höjdmeter. Den officiella siffran i hemsidan är 2300 höjdmeter plus. Men när jag läser in banan i Strava så får den det till 2431 meter. Och Strava brukar ligga ganska bra till. Sen brukar det tillkomma en del av det som kallas för mikrohöjdmeter. Det vill säga när marken bara går lite upp och ner och det tar inte GPS-spåret med. Läser jag däremot in kartan i Garmin så säger den 1594 höjdmeter. Så den verkar vara way off och det är den ofta. Jag tycker att Garmin generellt brukar underskatta mängden höjdmeter på en bana. Jag vet inte riktigt hur den mäter i kartan. Men den verkar missa väldigt många backar längs vägen. I Strava kan man även se en analys av underlaget. Jag räknar med 23% asfalt och 59% stigar, eller dirt som de kallar det. Jag antar att det är stigar och grusvägar. Men den har också 18% av okänt underlag. Så jag räknar med att en viss del av det också är asfalt. Så jag skulle säga att det är mer än 25% asfalt på banan i år. Det kan jag tycka är lite mycket för trail-off. Men det får man också ta med i beräkningen när man väljer vilka skor man ska springa i. Så där har vi hela banan för Kullamannen 100 miles 2025. För att inte missa när jag faktiskt springer loppet så prenumerera om du inte redan gör det. Gillar du den här typen av analyser innan loppen så tryck på gilla-knappen och skriv gärna en kommentar också. Det är de enda sätten för mig att veta om det här uppskattas överhuvudtaget. Så med det sagt ska jag ta och springa hem och ladda det sista inför Kullamannen nu. Stretching och foam rolling, glöm inte det. Och se till att äta ordentligt nu den sista veckan innan loppet. Så ses vi i spåret. Lycka till alla. Och ska du inte springa så kom ner och heja på oss. Det kommer bli fantastiskt roligt. En riktig upplevelse. Så ses vi. Hej då!